Vilken stämning det är i Halmstad Arena. Matchen mot Oskar Carlsson och Oliver Axelsson. Och matchen är sponsrad av vattenfabriken Water by Oskar. Och restaurang 25an, dinner och... Jag är inte särskilt religiös, men herregud vilken stämning! Ja, verkligen. Och detta var en av de matcherna jag såg fram emot allra mest. Just på grund av deras publikvänliga fightingstilar. Den lockkicken ekade i Halmstad Arena. Och det är just bensparkar som jag tycker Oskar Carlsson gör väldigt, väldigt bra. Han är väldigt bra med de här outside, alltså utsidan bensparkarna. Men kolla, där fick han det besvarat av Oliver Axelsson. Ja, verkligen. Men båda herrarna släpper lös sina tassar och försöker verkligen hitta sina slåkor. Precis detta jag trodde skulle hända också. Det var därför jag såg fram emot den här matchen så otroligt mycket. Axelsson lyckades få upp Oskar mot buren och Axelsson har jättefin huvudpress mot motparten i Carlsson. Och likt många andra på Halmstad Kampsport så har Oskar Carlsson spenderat väldigt mycket tid utomlands. Han har gått väldigt många matcher i Storbritannien bland annat. Och han har liksom verkligen kastats till vargarna tidigt, så det kan ju verkligen bygga karaktär på ett väldigt, väldigt fint sätt. Verkligen, verkligen. Oskar Carlsson cirkulerar fint in i buren. Båda herrar hittar sina slag. Åh, där fick vi en fin benspark. Återigen en jättefin nivåskift av Axelsson som denna gången lyckas få ner Carlsson. Och vilket stöd från fansen. Man kan ju knappt höra vad man själv tänker. Ja, verkligen. Axelsson har jättefin kontroll här och lyckas faktiskt hitta sina fina slag. Men Carlsson vänder upp och lyckas ställa sig upp. Det här Carlsson känner sig trygg när han får stå upp och släppa loss sina nävar. Men även Axelsson ser ut att vara trygg när han står upp. Och Oliver Axelsson, jag tycker han har väldigt fin striking. Han har det här lite thai-boxningsaktiga, att han ofta avslutar med en benspark efter varje kombination. Vilket är ett perfekt sätt att inte bara poängtera din kombination, men också att hindra din motståndare från att kontra. Ja, han är lugn och sansad också. Axelsson skrattar lite åt Carlsons low kick. Och jag är inte förvånad att se någon som är tatuerad från topp till två att vara lite kaxig inne i buren. Jag välkomnar dem med öppna armar. Verkligen. Oliver Axelsson, han har ju mött väldigt bra motstånd. Oj, kolla, han slutar att Carlsson skadad. Ja, han hittar den här korta, eller långa egentligen, kroken hela tiden på Carlsson. Och Carlsson försöker jobba lågt och försöka få ner Axelsson här. Får han ner honom? Han lyckas få ner en nedtagning. Det sista som händer i första ronden är att Carlsson får en nedtagning. Jättebra sätt att avsluta ronden där. Och återigen, vilken stämning! Det är ett bra sätt att avsluta det här underkortet för Sebastian. Ja, definitivt. Om detta underkortet är någon indikation av huvudkortets kvalitet, då har vi verkligen något fint framför oss. Ja, verkligen. Men jag skulle nog säga här, Sebastian, att det är Oliver Axelsson som har haft det mest. Jag tror han har landat mest skadande slag, han har haft mest dominans. Även om Carlsson lyckades få till den sista nedtagningen på slutet, så tror jag att det är Axelsson som har haft det mesta i första ronden. Ja, jag är ganska mån om att hålla med där. Och båda fighters har mött väldigt bra motstånd tidigare. Vi kollar på Oliver Axelsson. Han har till exempel mött Christian Stigenberg, som har visat sig vara en riktig topptalang som nu har gått över till proffs. Han har också vinster på domslut över Marko Sarkovic och Vincent Olofsson bland andra. Axelsson tar befälet över mitten på en gång.
kan vi se om Carlsson kan jobba in någon boxning och ta kontroll över mitten igen. Och som jag nämnde så har ju Oliver Axelsson väldigt fin striking som man brukar poängtera med en benspark. Men du måste vara försiktig om du dyker in på en nedtagning. Låt oss inte glömma på Fight Club Rush 1 när han mötte Markus Mikkonen. Han fick in väldigt fina slag stående, men när finnen sköt på nedtagning så lyckades Oliver Axelsson vända det och vann på submission i första ronden på Dars. Han jobbar jättefint också när Oskar kommer in med sina slag, så jobbar Axelsson jättebra med huvudrörelsen. Du ser direkt ner och kontra med ett slag. Väldigt fin överhandshöger där från Oliver Axelsson. Och Axelsson då representerar Kingpin Jönköping, precis som Marcus Dahlsson, och det är de två mest tatuerade fighterna på hela kortet. Jag undrar om det måste du vara jättetatuerad för att vara med i det teamet kanske? Ja, det kan vara så. Och det är verkligen som du säger, det är från topp till tå. Åh, fin kombination där. Åh, jag tror Oskar Carlsson är lite skakad. Ja, lite panikartad nedtagning av Carlsson där. Axelsson driver på med slagkombinationer. Ja, men kolla där, han får nedtagningen. Och publiken jublar. Ja, Carlsson lyckades få ner nedtagningen och har nu toppposition. Det Carlsson måste göra härifrån nu, det är att verkligen se till att skada så mycket som möjligt. Komma upp och börja nyttja sin ground and pound för att skada Axelsson så mycket som möjligt. Ska vi se om han kan försöka skapa något avstånd och få in några slag, men han lyckas få in några höga slag där på sidan. Nu har han jättefin kontroll mot buren, Carlsson här. Kan vi se om han kan ställa sig upp. Vilken omställning där från Oliver Axelsson. Jättefint. Så snyggt. Han jobbar explosivt själv, kommer runt och jobbar bra på slag med slagen där. Åh, jag tror Oskar Carlsson är skakad. Ja, det är han. Men kan Fantus jubel ha... han blir sänkt! Ja, där är det klart! Där har vi det! Oliver Axelsson vinner teknisk knockout i andra ronden. Wow! Vilken match! Vilket avslut på det här underkortet! Axelsson tar hem det här via domarens avslut av då slag. Men det officiella domslutet kommer vi då få presenterat av Sebastian Wendels Martinez i buren.